från odjur till Ulrika. Ja, långt steg. Jättelångt steg. Nej, det är väl inte så långt. Ibland kan man ju tycka att vara ett odjur när man kommer med skitväder. Mm. Nej, men det gör inte dig sämre. Däremot så är det lite intressant att höra, för du kan berätta var det här riktigt risiga vädret här hemma kommer ifrån. Precis, vi har ju då en forna tropisk storm som har gjort en atlantsegling som heter Henri. Henri. Ja, för en vecka sedan så bildades den här utanför Bermuda. Och det är väldigt hög vattentemperatur här. Vi går upp mot nästan 30 grader. Det innebär ju att det är väldigt mycket vattenånga som kan förångas från vattenhavsytan då, föras upp, kondensera, bli kraftiga moln, och det blir mycket vatteninnehåll i den här virveln. Mm. Sen går den aldrig in över land. För om ni tänker att ni är ute och åker skidor och har bra glidvalla och ni kommer in i grus i spåren, så tar det tvärstopp. Ja. Det här sker ju inte den här gången, utan nu har vi bra glidvalla hela vägen här tills vi kommer upp till Europa, och då bibehåller den ganska mycket latent värme som då kan överföras till kraftiga vindar och framförallt väldigt rikliga regnmängder. Och nu ligger den här utanför Biscayabukten, och den kommer göra en resa via Engelska kanalen senare idag, och sen rör den sig in mot Skandinavien. Så det här det här är ju imorgon. Menar du att det ska bli ännu sämre väder? Ja, vi får en försmak av höstrusk. Men häng inte läpp, för det kommer ju upp lite varme också. Sen blir det ju, ja, vi är ju inne i september, men vi har ju fortfarande chans till brittsommar i oktober, eller hur? Ja, vi väntar på brittsommar. Shit, vad positiv hon är att säga. Häng inte läpp, och allt man ser som bara faller över skärmen är... Ja, det är bara regn. Ja. Bra inställning. Inställning Ulrika. Risigt väder, men bra inställning. Ja. Tack.